God morgon, buttersmorfen. Jag hatar god morgon. Jam. Nu hoppas vi verkligen att den där krämiga drömsmörkakan är lika krämig och dröm som jag tror den är. Det där låter som nödsignal. Som blåser nödsignalen. Det var nog kokettsmurfen. Kokettsmurfen? Om kokettsmurfen blåser nödsignalen är det bara bortkastad tid. Att alla smurfar har rätt att blåsa i nödsignalen. Dessutom kan det ju vara en nödsituation den här gången. Förra gången kokettsmurfen blåste i nödsignalen skulle han visa oss en smilgrop som plötsligt dök upp i ansiktet på honom efter frukost. Om den här nödsignalen är så idiotisk föreslår jag vi ger honom hela huvudet fullt av gropar. Ja, det var gott. Hörni, såja, kära medsmurfar. Jag har ett mycket viktigt meddelande åt er allihop. Jag har på mig en ovanligt smurfig och alldeles ny mössa. En ny mössa är inte så viktigt, så du måste blåsa upp oss med nödsignalen. Gode gud, är det inte den smurfigaste mössa som ni någonsin har sett? Det där var droppen alltså. Kom igen, grabbar. Åh gud, så smurfigt. Ni kommer hit oss för att kolla på hon. Det här är en stare och en sparv och en röd haka. Hjälp! Och en blå anka. Åh, så där trodde jag bara de gjorde med glasögonsmurfen. Tack gode gud att jag inte landar på min nya mössa. Kokettsmurfen, och vad är meningen med det här? Jag tycker inte det verkar som jag är den populäraste smurfen. De tog och kastade ut mig ur byn bara för att jag har en ny mössa. Jag har ju sagt åt dig att du inte får blåsa i nödsignalen om det inte verkligen är en mycket allvarlig situation. Jösses då, jag har fått en rynka i ansiktet. Det är kanske därför de inte tycker om mig något mer. Du inbillar dig bara en massa saker. Och nu finns det bara en sak att göra. Jag måste omedelbart gå till Spegelsjön, för den ljuger aldrig. Kokettsmurfen, vänta! Har jag förlorat mitt vackra utseende? Åh gud, en sån tragedi! Ursäkta herr, men ni befinner er på min favoritplats. Och vem är du då? Jag är Lofty, det vackra trollet. Och jag kommer till sjön för att skåda dåtid, framtid, mig själv. Ja, jag måste ju säga att du är mycket vacker. En gång i tiden var jag också mycket vacker. Jag har aldrig sett en sån där förut. En avbild som du kan hålla i handen. Det kallas för spegel. Men sån här skulle jag inte behöva komma hit så ofta och beundra mig själv. Jo, du förstår, jag bor långt härifrån och 10 resor om dagen är att ta i. Du tror inte jag skulle kunna förlåna den en stund? Nej, du, hellre får jag en stor blämma än att skiljas från spegeln alltså. Förut var jag precis som du, bara ett ansikte bland andra. Men så tog jag med ett magiskt mossbad och förvandlades till det underbara troll som du ser stå här nu. Och det menar du? Och jag skulle ge vad som helst för något som gör mig vacker igen. Vad sägs om spegeln? Spegel? Men det går inte, förstår du. Vill du själv då, om du inte har något emot att se vanlig och grå ut? Jo, okej då, varsågod. Jo, hörru du, var är den där förtrollade mossen då? Alldeles bortom Kärrmyren i Äckelpäckelträsket. Borta vid Äckelpäckelträsket? Bara vid blotta tanken knottrar sig skinnet på mig. Men gode gud, jag har ju inget val alltså. Toodaloo! Så fort han tagit det där mossbadet kommer alla som ser honom få slag vid åsynen. Sen kommer de skrika och springa och gömma sig. Sådär. Det där borde göra susen. Och nu ska vi se om det här mossbadet verkligen är magiskt. Åh, det fungerar! Jag känner hur huden släppas ut på mig! Åh, nu måste jag visa de andra mitt nya jag! Kokettsmurfen kom aldrig tillbaka till lunch. Ska vi leta, tycker du? Hörru, jag vet inte om jag har lust att leta efter honom. Varsågod och titta på den nya kokettsmurfen. Ja, jag förstår att ni är mållösa. Yeah! Hör ni, ta och berätta för de andra. Jag går och hämtar en spegel så kan vi titta på mig tillsammans. Gammelsmurfen!
Ta det lugnt nu, vad är det frågan om? Kokettsmurfen har fått ett jätteproblem. Jag vet, han inbillar sig väl att han har fått några nya rynkor. Åh, hjälp, hjälp! Jag har ju blivit en vårdpadda! Store smurf! Stackars kokettsmurfen! Han är en katastrof! Jag hatar katastrof! Du ska aldrig lita på en främling, kokettsmurfen. Jag har börjat arbeta på ett botemedel omedelbart. Men förtrollningen är stark, så det kommer att bli komplicerad. Det kommer kanske ta flera dagar. Under tiden måste vi behandla kokettsmurfen som vilken smurf som helst. Oroa dig inte, kompis. Vi kommer att stötta dig tills kammarsmurfen hittat ett botemedel, även om det tar resten av livet. Ja, för en gångs skull han har rätt. Och vi tycker ändå om dig, hur konstig du än ser ut. Tack så mycket, mina kära, kära vänner. Smurfan, har du lust att slå dig ner vid bordet och hålla mig sällskap? Åh, kokettsmurfen, du vill inte att jag ska sitta här. Du är så vacker utan mig. Himmel och pannkaka, får vi slå oss ner hos dig, hör du? Och naturligtvis, varsågoda. Känner du dig fortfarande som en smurf, kokettsmurfen? Jag har aldrig känt mig smurfigare. Du måste känna dig som en smurf inombords, för du ser inte ut som en smurf på utsidan. Du förstår att jag vet att jag är en smurf, därför jag tycker om att äta smurfar, precis som alla andra smurfar. Men du kanske inte äter precis som alla andra smurfar. Och luftsmurfen och latsmurfen. Okej, då lirar vi val då. Hur blir det med oss då? Tyvärr så var det ingen lag som valde er, så ni smurfingar får ta och titta på. Gattare, men då utmanar vi er om ni vågar alltså. Jag tror inte det är någon bra idé att göra det. Tvärtom, muskelsmurfen. Jag tycker det är en utmärkt idé. Smurflingarna måste lära sig av vuxna smurfar. Det är vår plikt att lära dem en läxa. Kom igen, smurf, vi kör åt. Det kommer aldrig förbi mig, smurfling. Här kommer ett smurfen. Jag har en. Yes, då. Det är så här man gör, förstår du, muskelsmurfen. Stoppa honom! Stoppa honom! Alltså, nu räcker det! Bara riktiga smurfar kan spela smurfboll. Därför kallas det för smurfboll också. Men glasögonsmurfen, du är här med diskvalificerad. Inga vårdpadder. Det där var inte så snällt gjort, glasögonsmurfen. Men någon smurf var ju tvungen att säga åt honom. Jo, det var du som vanligt som gjorde en annan smurf ledsen. Jag är ledsen, kokettsmurfen, men den där mossförtrollningen är mycket stark. Jag har inte en aning om något botemedel. Jag kommer att få vara vårdpadda för alltid, för det känner jag på mig. Så ja, ta det lugnt. Hördu, varför går du inte hem och sover lite? Jag sätter igång igen direkt imorgon bitti. Jag tror jag ska säga godnatt åt smurflingarna. Det var ju bara de som behandlade mig som en smurf idag. Så ni tunga på han och de där fötterna? Visst, utan de där stora fötterna hade han inte kunnat hoppa runt här. Kolla, jag är vårdpadda! Lägg av, picksmurfen. Muskelsmurfen hade rätt. Jag är ingen smurf. Jag ska hålla mig hos min sort alltså. Nu sticker jag och bosätter mig hos vårdpaddorna. Kolla vad ni har gjort nu då. Kokettsmurfen, vänta! Förlåt oss! Himmel och pannkaka, han försvann och det är bara vårt fel. Det kanske är bäst att säga till gammelsmurfen. Det går inte så här sätt. Gammelsmurfen har jobbat hårt och behöver sova. Dessutom, tänk vad han kommer bli när han föredömt vid uppträtt mot kokettsmurfen. Ja, men om vi får tillbaka kokettsmurfen så inte gammelsmurfen får reda på det. Toppen idé har du. Kom igen så drar vi. Men gammelsmurfen förstår ju att ni är borta om ni inte kommer tillbaka före frukost. Oroa er inte. Han kommer att vara i labbet hela dagen och jobba på den där vårdpaddformen. Vänta! Vi gör det med de andra smurfarna då? Vi kommer säkert på något så sätt. Alltså, hur kommer det sig att vi alltid måste åka till kladdiga lagunen varje gång paddkungen vill ha vilt sjöskum? Just det. Det är svårt, Juven. Försök ni väcka träskodjur här. Just det. Nej.
Har någon någonsin sett träskodjuret? Absolut inte. Jag har legat på botten av kladdiga lagunen och sovit sedan början av gyttjeåldern. Men om man tror på legenden kommer monster inte somna om det växt förrän det har fått äta upp en kung. Och då förstår ni vilken kung jag menar. Just det. Juhu! Hallå på er, vårt pandor! Hör du, håll tyst där uppe! Vet du om att det är klibbiga lagunen? Jo, men den har ju åtminstone ett mycket passande namn. Ja! Hjälp! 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 Håll i vårt när vi kommer! Tack så mycket! Vilken tur att ni råkar vara här! Och det var tur att du inte väckte monstret! Monster? Vadå för monster? Yeah!